Just det, nevärt. Ja, men nevärt. Ge honom en fantastisk stor bull! Nattflaska, du är alltså 8-2-6-6-9-8-9-9-6-1. Jonas von Essen! Jag känner mig mer och mer säker på i alla fall att det här är en av de månaderna som Galilei upptäckte 1610. Är helt rätt! Nine, three, two, three, eight, four, six, two, six, four, three, three, eight, three. 8-2-7 next. Correct. 8-7-5-5-8-5 correct. Next. Correct. Next 3-7 correct. Yes, all 15. We have a new world record. A couple of years ago, I had just an ordinary memory, quite